Jaha, då ska vi se. Vi sätter det sådär. Får vi hoppas att kameran är åt rätt håll också. Det är väl lika bra att kolla. Ja. Sådär ja, då ska vi se. Då vill jag först och främst hälsa Henrik Påhle välkommen till denna video. Du ser jag håller ett Galanti. Det är från 1950. Och det lär det borde rimligen ditt vara också ungefär. Jag skulle placera det mellan 49-50. Du pratade om nya Värmlandsvalsen att jag spelar den dåligt. Men vad jag skulle rekommendera det är att du lägger in den själv. Får vi se hur pass jävla bright du är ute, grabben. Men jag ska försöka med det här. Och vad som händer när de här gamla dragspelen i normala fall är ju att klaviaturen här inne geggar ihop sig liksom så att de rör sig inte lika smidigt som en gång i tiden, va? Lite ålderskramper så att säga. Ja. Men jag ska i alla fall vad fan det hålla på och vänta så här länge behöver man inte göra. Det nu spelar jag. Ja, det är bra om man hittar första tonarten. Det tänkte ju inte fan på. Känna det att jag är inte så himla hemma på knappdragspel, men i alla fall det var ett försök från min sida. Jag tänkte jag skulle ska följa upp med en av Julabos mest kända låtar och Kalle Julabo kan väl få presentera den själv. Ja, hej, välkomna ska ni vara mina damer och herrar till denna dag. Jag ska spela en av mina mest önskade kompositioner, nämligen Drömmen om Elin. Thank you.
alltså nämligen drömmen om Elin.